Spansk långfilm alltså sist i TV2 ikväll. Men nu sista delen i temaserien Kvinnor i världen. Kämpar för kvinnans frigörelse. Ner med klass- och manssamhället. Lever kvinnans jämställdhet i ekonomi och politik. Genom att kasta av oss vårt ok sporrar vi de undertryckta massorna till kamp. Tillsammans med männen kämpar vi i främsta ledet för friheten. I programmet för Folkfronten för Eritreas befrielse står det skrivet: kvinnans roll är avgörande för revolutionen. Så sjunger flickor mitt under kriget i Eritrea. Där har befolkningen rest sig mot Etiopien. Nationellt oberoende är deras mål. Här är en kolonn av Folkfronten för Eritreas befrielse. Mer än 30% av de cirka 70 000 frihetskämparna är kvinnor. Även i Kina, Kuba och Iran gick kvinnorna upp i bergen och ut på vägarna. Revolutionen var för dem ett enastående tillfälle att radikalt förändra sin situation. De kände eller visste att de måste vara med om de inte än en gång skulle bli bortglömda. När männen gör revolution gäller det huvudsakligen en omfördelning av egendom och produktionsmedel. Men om kvinnorna deltar kan det kanske också medföra en grundläggande förändring av de mänskliga relationerna. Eritreerna har insett det. De vill låta kvinnans ställning bli ett bevis på det nya samhällets halt. En verklig revolution. Vilka utsikter har de då? Eritrea, en gång en italiensk koloni, införlivades 1960 orättmätigt med Etiopien. Det var ett brott mot folkrätten som inte beivrades, på goda grunder. Etiopien hade blivit ett centralt fäste för den amerikanska Afrikapolitiken. Ju större och starkare det blev, desto bättre. 1974 störtade marxistisk militär kejsar Haile Selassie och inkallade rysk hjälp. Sedan dess intar Sovjetunionen en strategisk nyckelställning vid Röda havet. Även de vill ha en mäktig bundsförvant och sätter in väldiga krafter mot frihetsrörelsen. Eritrea, Etiopiens enda utpost mot havet, får inte bli oberoende. Kosta vad det vill. Politiken har kostat tusentals eritreaner livet. Hundratusentals blev hemlösa. De här är krigsinvalider. 2000 invalidiserade och svårt sårade. Kampen för självbestämmande började redan 1961. Fram till 1978 hade frihetskämparna militära framgångar. Så när som på huvudstaden Asmara och hamnen Massawa behärskade de hela landet.
Segern var förestående när Massawa inringades. Men då ingrep sovjetiska krigsfartyg och flygplan. Kubanska divisioner, experter från Östtyskland och rysk militär skyndade sig att hjälpa de hårt trängda etiopiska makthavarna. Eritreanerna måste ge upp de större städerna, men man kunde inte helt bryta deras motstånd. De drog sig tillbaka upp i bergen. Tillräckligt med krigsmateriel föll i deras händer för att de ska kunna fortsätta kampen utan utländsk hjälp. De här krigsinvaliderna bor för närvarande i ett läger i Sudan, där även 10 000 flyktingar från folkfronten tas om hand. Det ligger inte långt från gränsen till Eritrea. Idag på den internationella kvinnodagen har de gett sig iväg för att hylla kvinnan. Trots sina skador ska de gå 5 kilometer till fots och lika långt tillbaka för att bevisa sin solidaritet med kvinnan. För de ska ju vara revolutionens prövosten. Men innan de kommit fram till samlingsplatsen är det redan natt och då kommer vi inte att kunna filma dem. Vid 9-tiden på kvällen kommer 12 000 människor att ha samlats för att ställa upp för kvinnans jämlikhet. De eritreiska revolutionärerna har blivit regelrätt överrumplade av kvinnorna. Visserligen har likaberättigande alltid stått på deras program, men så länge endast män kämpade i bergen behövde de inte ta itu med problemet. Men sen i början på 70-talet kom de unga flickor i tusental. Programmet måste förverkligas, men hur? En observationspost vid fronten i Eritrea. Kvinnor och män tillsammans i främsta linjen. Samma fara, samma ansvar. Alltså inga eftergifter för att de är kvinnor. Endast på så sätt, anser revolutionärerna, kan den djupt rotade fördomen om kvinnans mindervärdighet långsamt övervinnas. Först ville man hänvisa kvinnorna till vad som ansågs vara mer kvinnliga sysselsättningar. Flyktinghjälp och barnomsorg till exempel. Men flickorna insisterade på jämlikhet inför fienden som en förutsättning för jämlikhet överhuvudtaget. Där nere står fienden, bara 2 kilometer bort. Många frågor bränner oss på tungan, men när männen är med får vi inga svar. Det räcker inte att gripa till vapen för att bli kvitt de inrotade fördomarna. Till och med på vår fråga hur länge den här kvinnan har varit vid fronten dröjer det innan vi får svar. 3 år. Hon har redan deltagit i många strider. Den sista var slaget om Nakfa. Hennes kamrat har bara varit med 1 år. 3 gånger har hon redan varit invecklad i närstrid. Värst var det i Nakfa. Skyttegravar grävs. Man väntar på etiopiernas 7:e offensiv. För det här skyddsrummet är det en kvinna som ansvarar. Förr var det här en typisk hälsning i Eritrea mellan män som var goda vänner. Nu är den här ömma gesten vanlig även mellan man och kvinna. Men det räcker inte att visa jämlikhet i gester och gemensamma insatser. Man måste bli medveten om de maktstrukturer som har lett till kvinnans förnedring. Detta sker i diskussionsgrupper. Kvinnans jämlikhetsanspråk leder annars, det anser revolutionärerna, till en ofruktbar uppgörelse med mannen, till kamp mellan könen. Må att vi vill att titta på det här.
Man diskuterar alldeles bakom fronten. På natten, när ingen fara hotar, sitter tusentals tillsammans så här. De försöker uttrycka i ord vad som drev dem upp i bergen. Här gäller det den nationaldemokratiska revolutionen. Som en sån vill folkfronten att deras kamp för nationellt oberoende ska betraktas. Tillbaka till flyktinglägret där även krigsinvaliderna bor. Den som blir krympling efter en skottskada i ett krig kan vanligtvis räkna med att få ersättning. Han har ju kämpat för fosterlandet. I Eritrea är det inte så enkelt. Det här räknas som ett inbördeskrig och frihetskämparna betraktas som rebeller. De vill ju först och främst skapa ett fosterland. Därför måste de jaga bort de utländska ockupanterna. Ifall det inte lyckas kan de vara säkra på fiendens hämnd eller får de irra omkring hemlösa. شمعين عزنا التهلي بهال استصلف كل علت بسبعة حمشت أنا واحد تشعتي دحر حمشت وارحين هيك في تعليم مودة يوزع على حيلتات أو أكلتات أكلتات أو توزع كل جزء بسبعة شعات وارح شمونت أب سجنتي دحري ناي كل التوقات أب ناي هبرن كان أب ناي سج أب ناي دك أم حرن أب سجنتي بسبعة شمونت وارحي شعاتي وك كوقت إلى أب أكال اسم كلان أبزنا ور كل جزيتات أبزلو قاستات مستوم لك تبعتي بحبار أبتي بوليتيكا ونقط أبعو مرات نتي ناتنا نعبالي إن ما عبلولو تمرتات ناتا ساتت نخا أبزنا رقا هرسي بابو سعيدة أي شمي سعد محمد شمي كابس اللي فالو عليك سبعا شوعة والحربعة هون مالتي مقاو حمشور حقير أكفل تعليم حمشور كحمشور حق أبزغور اللو كفل كفل تعليم وزي أبحالتا تسليفة مخاو كم بز أو بتخفل كون دهر كوينو بتقراي كم أوين أبناي بعل لا برعيد كم أوين أمج أرشتاقا أبزنا أفات وقي أمالاتيو مخاو أب أكال سن كلال مزي نس بس أتاي كمان زي أكل أكال سن نبولتي كابون يكاي دالهم تم شمين تأخلو وين أعواز مجمرة حفاش دوات كايد نيرا دحر أبزو ما نشاقة تسليفة نيرا دحر ازي سبعا شو مانتن ورحي شو عاتي ناب مدوب سراوي تقال حالتا التسليفة قربات دحر ازنا يبعل عدو ارد نور اللو قد ساتفة من دقا نابزي نعلا برد أبقى لأي ورار توقعي بدحر ودحر يحكم نابزي أقل السنقل المدن أبطلتك أو هنا بزهنا هنك أستاذي من زمزل وبتصتي كايد الله أكبر موقعت خنتي موقعتي عيني Efter samtalet går flickorna tillbaka till sitt arbete. Med ett ben kan man fortfarande vara självständig, men blind. De här båda blinda leder nu en politisk kurs. Alla krigsinvalider fortsätter efter förmåga att delta i kriget. Här bryter de sten för ett sjukhusbygge. En kvinna ser till att lasset kommer ner i dalen. Kom för oss, la la la.
Visserligen uppfattas invalider och sjuka som en belastning. Man beklagar dem och tar hand om dem, men behandlar dem inte längre som fullvärdiga människor. På liknande sätt gick det för kvinnorna. De togs inte på allvar av det aggressiva och konkurrensinriktade manssamhället. Som svaga och mindervärdiga betraktades vanligen kvinnor och invalider. Sannolikt är det tack vare kvinnornas förändrade ställning som invaliderna här inte skuffas undan. Det här lägret med sina 12 000 flyktingar och krigsinvalider verkar som ett experiment för Eritreas framtida samhällsskick. Här kan man knappt skilja vanföra från friska, män från kvinnor. Ingen är utesluten. I det samhälle som de här revolutionärerna vill bygga upp ska en människas värde inte vara beroende av kön eller hälsotillstånd. När kvinnorna kom upp i bergen ville man först upprätta autonoma kvinnoförband. Liksom i många andra stater där kvinnliga soldater uppfattas som ett tecken på framsteg på vägen mot emancipation. För den eftersträvade jämlikheten hade detta varit ödesdigert. Den traditionella uppdelningen i en mansvärld och en kvinnovärld hade därigenom bara förstärkts. I köket är könen skilda åt längre. Här är ett gemensamhetskök i lägret. Att kvinnor utför tungt arbete är vanligt hos bönderna. Därför betyder det ingen rollförändring när de tar i ordentligt här. Men att män utför så kallat kvinnoarbete är i Eritrea en revolution i ordets egentliga bemärkelse. En pojke som vågade sig in i köket förr blev bortjagad av kvinnorna och utskälld av fadern. Vill du bli en flicka kanske? Idag är hushållsarbete för män inte något krav från kvinnorna eller en pinsam plikt för männen. Det uppfattas istället som en rättighet. Precis som kvinnans deltagande i den väpnade kampen. Det ska inte finnas några reserverade områden längre, varken för män eller kvinnor. Allt som hade med teknik att göra hade männen privilegium på. Till och med symaskinen var en symbol för mannens tekniska överlägsenhet. Nu får även kvinnorna använda den. Här tillverkas civila kläder och uniformer. Krigsinvaliderna engageras inte bara i striden. Man vill även trygga deras framtid och förbereda dem för ett yrke som de en gång ska kunna utöva i ett fritt Eritrea. Kontorsarbete till exempel. Skrivmaskinerna har tagits som byte från fienden. Mycket material följer folkfrontens händer. Det används för utbildning i mekanik, elektronik, kommunikationsväsen och andra områden.
I vilket tecken allt detta sker står på banderoller som denna. Emancipation och jämlikhet för kvinnan är målet för vår organisation. Från vilket tillstånd vill och ska då Eritreas kvinnor befrias? Den här dansen kan få åskådliggöra det. Den här stammar från de muhammedaner som bor i låglandet. Ingen man är med. Kvinnornas värld är strängt skild från männens värld. Männen tror att de av naturen är bestämda att vara de aktiva i samhället. De som styr och bestämmer. Kvinnan har bara att underkasta sig. Eftersom kvinnan gäller som ansvarslös måste männen vaka över hennes tygd. Först fadern och bröderna, senare hennes man. För att tygla hennes sexualitet blir hon omskuren. Vare sig hon är kristen eller muhammedan. Klitoris som räknas som en manlig rest avlägsnas. Det ska också förhindra utvecklingen av manliga karaktärsegenskaper. I varje fall kantas kvinnans väg genom livet av smärtsamma ingrepp. Typ hur många sys även blodläpparna ihop och skiljs åt vid varje födsel. I stora delar av Östafrika, från Egypten, Sudan, Eritrea, Etiopien och ända ner till Somalia är livsvillkoren ytterst hårda. När nomaderna som här gör halt i gerillatrakter eller möter främlingar sitter de framför sina tält och vakar över sina kvinnor. Många av deras kvinnor är beslöjade, vilket annars inte är brukligt i Eritrea. اللي عايزه نسير الا عايزه تنسير الا مسح ده انا احكي مسح ايوه الا مسح اللي دون تراكتر شو مولز اوف فولكرونتن Får nomaderna både läkarvård och medicin. Men eftersom gerillan kämpar för att avskaffa den patriarkaliska ordningen är många nomader misstänksamma. Bland unga nomader har revolutionärerna vunnit gehör. Några har gått med i folkfronten. De här flyktingkvinnorna tillhör folkfronten. Trots det uppfostrar de sina barn på traditionellt sätt. Deras döttrar blir omskurna. Folkfronten har visserligen fördömt detta, men förbjudare kan de inte. De traditionella värderingarna sitter ännu djupt. En man känner sig fullkomlig därför att han är man. Men en kvinna är i första hand dotter, hustru eller mor. Hennes mänskliga värde beror på hur hon uppfyller sina plikter. Motsvarar hon idealen, då skattas hon högt och kan som mor rent av bestämma över sin familj. Men kvinnorna och folket verkar ändå harmoniska och självsäkra, trots omskärelsen. För de motsvarar den bild som de genom tradition har fått av sig själva. Deras lott upplevs inte som förtryck, snarare som en naturlag. መጀመሪያ አፍተ ዝነበረ ህብረተሰብ ደቃ አንስቲዮ ናይ ብሐቂ ጽቁጣት ድርብ ከም ዝነበረና ድርብ ጭቆና ከም ዝነበረና ተገልጸ ነገር ፍርጥ ብሩህን ነገር ነይሩ ግን ኣብ ውሽጢ ጸላኢ ብዙሕ ጊዜ ቃልስታት ብምክያድ እሞ ኣብኡ እውን ልክዕ ሓደጋ እንዳጋጠመና ብምእሳርን ብምቕታልን እቲ ዝነበረ ዕማማትና ገለገለ ክፍፀም ከሎ ገለገለ ድማ ብጸላኢ
ናይ ብሓቂ ብዙሕ ግፍዕታት ንረክብ ስለ ዝነበርና ኣብዚ ቦታ እዚ ኣብ ትሕቲ ፅላል ውድብ ኮይንና ቃልሳትና ክነካይድ እቲ ዝነበረ ዕማማት ድማ ብግቡኡ ክንዓመምን ሃገራዊ ሓላፍነትና ናፅነትና ሓርነትና ምእንቲ ክንጓናፀፍ ካብቲ ዝነበረ ጭቆና ዓዘቕቲ ንክንወፅእን ቃልስታትና ነካይድ ኣለና። Och skriva. I byarna i Eritrea gick nästan bara pojkarna i skolan. Kvinnor behövde ju inte ha något yrke. Nu lär de sig också de begrepp som behövs för att de ska kunna förstå sin situation. De får veta att Etiopien inte har någon av Gud given rätt till deras land. Och att en viss samhällsform inte är något oföränderligt, utan beror på den förhärskande maktstrukturen. Hur skulle de kunna kämpa för sin frihet utan att känna till vad dessa begrepp innebär? Frihet, vad är det egentligen? Det vill de lära sig här. ዳሕራይ ብናይ ፖለቲካ ሃገራዊ ተኣሲረ ዝተኣሰርኩ ሓራስ ነረ ናይ ኣርባዕ መዓልቲ ፈሲ ነ ድሓር ጓሌ ናይ ዓሰርተ መዓልቲ ፈልዮም ንመን ኣሲሮም ነይሩ ብድሕሪ ዓሰርተ መዓልቲ ተቆልዓ ንፅኦም ድሕሪ ድሕሪ ሰለስተ ወርሒ ምእሳር ወፅየ እንደገና ከይደጉመኒ ብተጋደልቲ ብፅፍ ወፅየና ስፍራ ቁባ ካብኡ ክሳብ ሕጂ ሰለስተ ዓመት ገይረ ኣለኹ ምስ ድግዛኹ Flyktingbarn och föräldralösa tar folkfronten hand om. Bara i det här lägret bor 300 föräldralösa barn. Fotboll är alla barn i världen intresserad av. Men varför inga flickor med? Betyder det att flyktingbarnen fortfarande är anpassade till den gamla rollfördelningen som de uppfostrats med? Så är det alldeles säkert. Inte förrän i skolan har folkfronten möjlighet att direkt påverka barnen. Man har gett ut egna skolböcker där inte bara historiska osanningar utan även de sociala fördomarna mot kvinnorna har försvunnit. Inte i någon text får pojkarna bekräftat att de är borna hjältar och att flickorna är det svaga könet. Till slut, en sång för oss. I stridsområdena döljer sig livet på dagarna under den skyddande snårskogen. Bara små grupper är på väg eller håller vakt. Exercerar gör man tidigt på morgonen. Där nykomlingar är känslan av otrygghet märkbar, särskilt bland flickorna. Plötsligt finns där ingen far, ingen bror som befaller men även skyddar. Och jungfruligheten, familjens ära, som far och bröder vårdat, är ensam, själv ansvarig. Lättad får hon höra att även folkfronten förbjuder utomäktenskapliga kärleksförbindelser och att våldtäkt bestraffas hårt. För revolutionärerna gäller det inte familjeäran
utan att behålla de familjers förtroende som skickat sina barn upp i bergen. Detta ansvar gör varje man till ett slags ställföreträdande bror, tack vare de traditionella värderingar som han också genomsyras av. Det är till slut denna växelverkan mellan tradition och revolution, mellan känslobindningar och medvetenhet, som gör att detta eritreiska experiment fungerar. Nykomlingarna är mest barn till bönder, och för dem är idrott något ovanligt. Som inte är lämplig för krigstjänst eller är stridstrött sätts in i produktionen. Kvinnor lika väl som män. De här verkstäderna ligger i de befriade områdena i Eritrea. De är kamouflerade, men eftersom fientligt flyg patrullerar här på dagarna arbetar man bara nattetid. Ljusförhållandena tillät oss inte att visa vilken häpnadsväckande omfattning de här företagen har. Vi besökte 20 av dem. En del ligger under jorden, andra är insprängda i berget. Huvudsakligen är det erövrat material som repareras. Kvinnor lär sig yrken som de hittills varit utestängda från och som kan säkra deras framtid när freden kommer. Elektriciteten alstras av generatorer som de tog med sig upp i bergen vid reträtten från städerna. Under tiden lär sig nykomlingarna läsa och skriva. Medan man väntar på nästa offensiv arbetas det hårt överallt. En nation ska ju byggas upp. Redan de första timmarna i skolan förklaras jämsides med alfabetet även kvinnans betydelse. En revolution kan inte uppnå sitt mål om inte kvinnorna deltar, lär de sig. För att vinna seger behöver vi kvinnorna lika mycket som männen. För den här vågen av ungdomar, den sista hittills, är anpassningen särskilt svår. I början var det de bildade storstadsbornas söner och döttrar som kom. Sen kom medelklassungdomarna från de mindre städerna. Och nu strömmar böndernas barn upp i bergen. De flyr från de etiopiska ockupanternas grymheter, drivna av hat och hämndbegär. De har vuxit upp i traditionella familjer och har aldrig tidigare funderat över kvinnans roll. Vad revolution är vet de inte. Fosterland, ja. Nation, kanske. Men kvinnans jämlikhetsanspråk kanske kommer att bli ett problem. Genom gemensamma erfarenheter på arbetsplatsen faller skrankorna lättast. Att helt enkelt vara tillsammans, lära sig i praktiken att mäns och kvinnors förmåga är likvärdig. Om man fortsätter att på detta sätt skapa medvetenhet och lära sig nya yrken, så kommer inte bara de eritreiska kvinnorna en dag att begära sin frihet, utan eritreanerna kommer att vara det kunnigaste, modernaste och mest korruptionsfria folket i det svarta Afrika. I de befriade delarna förhåller det sig så redan nu. Alla arbetar för det gemensamma behovet. Ingen får betalt, inga pengar i omlopp. Personlig vinning är utesluten. Så har det varit i 19 år. I Eritrea kämpar jämte folkfronten även en annan frihetsrörelse mot Etiopien, nämligen Eritreas befrielsefront. Hos dem hör man inga sådana ord. De vill bara ha nationellt oberoende, ingen revolution, inte heller någon jämställdhet för kvinnan. Inga analyser alltså, som är vid folkfronten. Det är inte så att
ولا انت ونون بزي متن تحت زخنة تدارينا عوشت ميدا استسالت قابل خاتات مسارح المكاين هل استفل علينا مول موسان تراي هلو مالتي كم عبد ترادك انسي عزي زل هاقرا وديمقراسي وصوراك اللي كان هودو بزواب مارسندر انت داخينا أقدم دك نسيو وسرع أنت دارينا حبت أبجزع زخنة لك كمسار حنا يود تبع تكينا وصينا نترفان يرا من عاد في الجزء له وده في الزواج ما حر نتيرترا أنك حن ودي با أتقول بأثر أن خمس كم ساعة فاجرة أستفل علي أستفل علي ميدا كك على سين ريا هذا قدم عزنا مرة رتسد هذا حجرنا Än så länge är det bara ord, men medvetenheten kommer. لاي بحقي أبغي نخترقم نتزول حفاش زمنا ندار دقنا نعوق وسقاسات ناكيدنا زي كن عود كمان ناي قدني سيزنا ورث رعت دكنسيا قال دكتبعتي أتحت دكتبعتي فجأكنا نزجنا نبراني أنا قال تعيد زلنا رعتي مرة وزواجنا تزولوا مسألة تزولوا مسألة خلاص دك سرعان دك وكم وقت عطيت كم سرعة عامن دك عن تعامن دك عن توت عطيت كم سرعة سلة مثلا سلة ذهب مالت مثلا سلة ترجع قلته أبي هجزله مثلا ما أعرف إن سلة سرعة طعمي بسيط Här besöker vi en bröllopsfest. Tre brudpar ska vigas. Sedan 1978 får frihetskämpar gifta sig med varann. 17 år efter krigets början var detta beslut ofrånkomligt, men rätt var det inte. Alla minns det, för aldrig har ett problem diskuterats så länge och så lidelsefullt. قابتنا إذا حلفة سرعت بهم ذا أقال كل ما لسي لذي إذي كما بعثا خينو نتي عمتاه إرتراز بكل سرعت Sexualiteten hade de handskats varsamt med, vilket uppskattades mycket av familjerna. Sexuell frihet hade ju inte heller förklarats som en prövosten för kvinnans självförverkligande. Fördomar måste först undanröjas och maktförhållanden förändras. En samtidig sexuell frihet hade gjort det omöjligt. Rätt väl. Rätt. سلام عرفت انقا راتوان عرفت راتوان سلام عرفت Nu får man alltså gifta sig. Men därmed ställs familjernas förtroende på hårt prov. Hittills har det varit brukligt att föräldrarna valt äktenskapspartner. Nu får barnen göra det själva, utan överenskommelse om brudgåva och hemgift. Utan vidare, för att de älskar varann. Då blir blandäktenskap mellan muhammedaner och kristna möjliga, något som förr var otänkbart. Är det frihet? Ja, det är det, säger revolutionärerna. Vi vill bygga upp en nation där olika folkgrupper och religioner kan leva i samförstånd med varann. Det går endast om var och en kan bestämma över sig själv. På så sätt blir revolutionen en orolig realitet för alla. Brudparen får ett tält och 4 veckors smekmånad. Sen återvänder var och en till sitt frontavsnitt.
Man träffas en vecka var tredje månad. Barnen tar folkfronten hand om. Döttrarna blir inte omskurna. Bröllopsstämningen vill inte infinna sig. Man har fått dåliga nyheter. Ryssarna ska ha flugit in dödlig nervgas. Även senapsgas lär ha satts in vid den sjunde offensiven, som ju ska bli den avgörande. حقتات ناي مرعاتاتي وسامبر اتي ملؤات حساسبه ناي دقه تبعتيو يلوطيو مالتا يكونن حقتات كند تحنصصي اتي ات حساسبه ناتاتو يغير وي يلوط مالتا يكونن نعو خلوط زخلو بزح قالستات يدلي ناتاتو درجه نقحات اندا يخلوطو زخلنبر اب صحف سلا السفره ويم دم حنطاتا سلا حنطاتا ايكونن ناتاتو ما تحساسبه خغيرو زخير Vilka chanser har eritreanerna på sin marsch mot en bättre framtid? Om man räknar deras fiender, inga alls. Hela det socialistiska blocket stöder Etiopien. För de afrikanska regeringarna gäller de gamla koloniala gränserna som okränkbara. Redan för den skull håller sig väst utanför. Vem vill för ett par miljoner eritreaners skull riskera att förlora de afrikanska staternas sympati? Självbestämmande och mänskliga rättigheter bryr man sig bara om när det lönar sig politiskt. Trots det marscherar de här kvinnorna inte förgäves. En medvetenhetsprocess har satts igång som inte ens ett för tillfället framgångsrikt Etiopien kan rå på. Till det har kvinnorna bidragit på ett avgörande sätt. Istället för att efter sedvanligt mönster överlåta åt männen att föra den nationella befrielsekampen.